We'll be right back.
Thank you.
kul ju. Ja. Åh. Jättefint där nere. Och klart vatten då. Du skulle vända där. Ja. För det fanns ingen boj på den. Nej. Så jag tänkte att fan skulle man öppna den, för det var ju full ju hummer och kaffe. Ja. Ja, ja. Jag kan inte prata. Lite dåligt. Thank you.
Thank you.